langs gereisd. Klockan närmar sig väl kanske 10. Och vi gick ut 9:30. Jag var uppe 9:00. Och det är ju ett under. Påsken är ju undernes tid då, men under kom lite för, på att säga det sånt. Ja, nu är vi ute och går alla fyra. Sant? Alla fyra ute och går. Ja, och det är så ni kan se. Ett helt otroligt väder. Så det firar påske i byn. Det är ju inte något fel när det är så att det här. Här har vi änderna. Ja. Det är väldigt stilla, men nu hörde jag akkurat att det var några folk borti där. Annars är det väldigt stilla och fredligt. Och nu ska vi bara njuta. Ser ut som det är fuglar som gör. Nu ska det drickas lite. Tira som dricker. Alltså inte detta här. Utroligt vackert. Ja. Detta är alltså mitt sted. Alltså. Mitt i hermetegn. Här blir jag nästan helt salig jag. Med en sån utsikt så att det här. Så det värre. Jag såg det var lite frost. Men pytt. Den försvinner nog fort. Får vi hoppa?